och för oss på Radio Sydväst. Läs mer på vår hemsida www.radiosydväst.se. Från toppen av Bredängs teletorn, 138 meter över havet, din närmaste radiostation. Radio Sydväst, 88.9 Stockholm. I think independent creative filmmakers lose out. And basically, by playing it safe, Hollywood is actually on dangerous territory. But audiences like the creepy. معمولی و انسانی دارای غرایزی انسانی در تعریف است. Now laughing friends deride. Ålder att göra det där också, men vad jag skulle vilja säga det är att nej, det är inte. Jag vill bara få höra och lycka till vidare med bloggen och
Команда Азербайджана и Армении. Да, как и они там, да. А как же получилось? Вы знаете, нет... Nachdem ich nun schon so lange hier lebe, verstehe ich natürlich die chinesische Gastfreundschaft. Ich besuche gerne Freunde von mir und deren Familie. Trotzdem weiß ich noch nicht, wie man, ich freue mich sehr, eine Familie kennenzulernen, auf Chinesisch sagt. Mm-hmm.